3358 eller 5159 i en väderprognos i en tidning står det. Sannolikheten för regn är 25%, så sannolikheten att det skulle regna är 25%. Eller en fjärdedel. Förklara hur det ska tolkas. Jo, våra prognoser baserade på statistik. Ja. Det betyder att de fallen som hur himlen ser ut och allting, så finns det möjlighet, eller en fjärdedel av de fallen, eller 25% av de fallen, då regnade det. Så de kan tolkas det, att om himlen ser ut så här, eller ja, så har de statistik. Eller de har sett kanske, ja, de samlade statistik i alla fall, bakom. Det är därför de kunde göra en prognos som vi ser ibland i tidningen eller på TV. Läser i tidningen och ser på TV.